Idag ska vi dricka Langnebbiolo och vi kommer kombinera det med alltså en tällsten. Här har jag lagt på lite fin oxfilé på den här tällstenen. Langnebbiolo är ju en av mina favoritviner som jag kan tycka är liksom... Druva Nebbiolo är ju helt enastående. Sträv, liten kompis som har fin röd frukt i sig, lite anis, alltså lakristoner. Hej! Vi ska köra Langnebbiolo och tällsten och risotto. För mig väldigt klassiskt med tällsten eftersom tällsten är Jämtland. Jag tänker på Åre. Det är alltså en sten som jag och Christian kommer värma i ugnen här. Så får den bara en massa värme och den har ju en förmåga att liksom tillhandahålla den här värmen. På det så kommer vi slänga på små oxfilébitar. Vi håller nu på med en rödvinsås här. Och även en liten risotto som håller på att dras igång. Det är alltså en tryffelrisotto som, och vi har lite tryffelolja. Så det är tryffelolja och tryffelrisotto känns ju som att det lirar väldigt, väldigt bra med just Langnebbiolo. Nebbiolo är min absoluta favoritdruva i alla kategorier när det gäller vin. Och då kan man ju undra så här, vad är det man går igång på med Nebbiolo? Men för mig var det verkligen första känslan av strävheten och tanninerna som sätter sig. Om man tittar på liksom ljuset på färgen på den här på det här glaset så ja, det är inte värsta det är inte världens intensitet. Det är ganska liksom ljus och känns som att säga, ha okej, det här kommer lite lätt och sådär. Men sen när man får det i munnen så blir det så otroligt mycket mer komplext och det är anis, det är lakristoner. Ja, den har så mycket lager som jag verkligen älskar och jag tycker att det här druvan är liksom en, det är en druva som för att bli poetisk ställer faktiskt frågor. Den är så mycket mera än bara någonting man dricker. I alla fall, Nebbiolo kommer ju framförallt från Piemonte. Det är väl typ där man odlar den. Det är mest känt under benämningar som Barolo och Barbaresco som är liksom två områden. Men Langnebbiolo är väl det som man kan säga liksom en större delen. Och Langnebbiolo kanske klassas som ett lite lättare vin. Lite enklare. Det har inte alls samma lagringsregler som en Barolo eller en Barbaresco. Men å andra sidan så är det ett fantastiskt vin i många kategorier. Och för mig ett stort vin. Och jag kan absolut dricka det här liksom bara som ett glas. Jag kan dricka det till en pizza. Eller jag kan... I det här fallet dricker jag det till fin oxfilé som jag har liksom jagat ner i Hötorgshallarna, du och jag, Christian. Ja, det är trevligt. Exakt. Och nu så håller du på med risotto, med lite parmesanost. Du har lagt en buljong. Ja, en buljong här i början. Har du vin till risotton? Ja, jag har börjat med att fräsa risotton i lite olja och lite lök. Okej. Okay. Och sen kör jag på lite vitt vin. Simbrastenen ligger ju här nu på full spätta inne i ugnen och ska bli liksom riktigt, riktigt, riktigt varm. Och vad som händer är att den här stenen, tällsten, är väldigt fantastisk. Det är ett kul sätt att laga mat på för man kan ha den framme på bordet och hela familjen kan vara med. Och så slänger man på de här små köttbitarna bara. Och det går ganska fort faktiskt som de liksom tillagas bara genom att ligga på den här stenen för att stenen blir så otroligt varm från den värmen som den får i ugnen och liksom har med sig den ut hela vägen. Så nu kör vi den på riktigt, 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 riktigt hög värme så att den ska bli super, super varm. Och sen kommer vi lägga den här så man kan se det live and direct in action när allt det här tillreds. Så jag peta in en sak där, Petter? Vad? Ja, men när man kör en risotto ska man tänka på att ha varm buljong till. Alltså en neutral buljong och den ska vara varm hela tiden. Det är liksom... Erik Videgård lärde mig bara en sak. Han sa det finns bara en regel när det gäller risotto. Never leave the risotto, sa han bara. Det var det han lärde sig. Mm. Att när man står där så ska man bara veva hur mycket som helst hela tiden. Mm. Det blir sådär, eller? Va? Den är ju kanonfin. Sådär. Den behöver en liten stund. Men jag står här och vevar. Ja, du ska få lite Nebbiolo. Jag ställer det här.
Tack. Så har du det där. Smakar. Mm. Det här är ju ridelglas, stora hinkar som jag brukar kalla det för. Riktiga stora öppningar liksom, som gör att det blir väldigt mycket parfym. Allting kommer upp. Och du känner att vinet är ganska svalt. Ja. Jag gillar ju verkligen att servera vin lite svalare så att de har liksom en skön känsla att de inte är för varma. Jag kommer när jag var liten, när mamma växte upp, så mamma ställde liksom vinflaskan mitt på spisen. För att på den tiden så var det tydligen så att vinet skulle vara glögg. Jag tycker att det är härligt när det är lite svalare. Så under resans gång, och nu står vi i ett kök, det kommer gå ganska fort innan det här vinet från att vara svalt blir ganska rumstempat faktiskt. Jag tänker så här. Jag har ju en ganska fin platta som den här stenen ska stå på. Det är den här. Så. Så jag kommer göra nu att jag kommer försöka... Jag tar ur den här stenen. Här har ni en tällsten helt enkelt. Snyggt så. Det här är ju verkligen piece of work kan jag säga. Tar vi en sån pincett, följer av den lite grann. Och vad man kan göra när man kör tällsten i början är att man saltar på den lite grann så här. Hon ligger här och göttar sig. De här små bitarna. Nu ser det bra ut med köttet här. Nu har vi vänt om och som sagt, tällstenen, det är en enorm värme i den här. Och det brukar hålla is i alla fall en timme sen till utöver när, liksom, när man väl tar ut den och kör på en gång. Så, nu går det med risotton. Ja, den är på G. Den är alldeles strax där. Vill du lägga upp eller? Absolut. Ska bara ta en sista koll. Så. Hur går det med rödvinsåsen då? Den är kanon. Mm. Så, drej parmesan. El burro. Risotto liksom... Det känns ju verkligen som en riktig Nebbiolo-kompis som funkar riktigt, riktigt bra med Nebbiolo som vin. Lokalt, om man är i Piemonte, så är det ju verkligen... Det är liksom risotto som är det vanligaste som man faktiskt äter. Eller så är det carne cruda som är typ en tartar, eller så är det tajarin med ragu som är för mig lite som en, ja, en sorts köttgryta ungefär. Med köttfärssås. Jättegott. Eller vitello tonnato, men... Framförallt då är det ju risotton som är Nebbiolo och kompisen. Nu håller ju Christian på med risotto här och har du dragit i parmesanen eller? Yes. Ja, vi kan nog köra lite till va? Ja, jag gör det. Det finns ju odelade meningar om hur en risotto ska vara i sin konsistens. Jag kan tendera till att gilla flera olika stilar liksom, men jag vill nog ha den lite rinnig liksom, lite så här rinnig på kanterna. Inte för mycket gröt, vilket jag vet att många vill ha. Och när jag är i Piemonte så får jag den oftast lite sådär, lite rinnig på kanterna faktiskt. Se hur Christian har lyckats med det här. Det verkar som att det har blivit väldigt bra faktiskt. Den ser väldigt fin ut. Så. Om man upplever Nebbiolo som ett strävt vin så kan man ju alltid ha med sig i åtanke att med mat så blir det liksom lite... Det är som att det planar ut. Tanninerna, det som upplevs som det här sträva, neutraliseras oftast av kanske en köttbit eller lite bea eller ja, risotto i det här fallet eller ja, typ någonting pizza, någonting som har lite fett i sig helt enkelt. Hur går det Christian? Ja, jag har problem. Med vad? Jag försöker hitta en tallrik och lägga upp det på. Ja, men det där ser väl alldeles utmärkt för. Det här blir bra. Jag fick gräva en stund innan jag hittade. Jag tycker den ser fin ut. Den ska inte vara tjock alltså. Det är... Nej, men det här blir bra. Den har liksom en liten skön krämighet. Krämig hinna liksom. Krämig risotto.
Så vänder vi upp den här. Så, visar det med brännhet. Så. Lite tryffelolja på det. Kan vi lägga upp en liten sked där. Usch, vad det doftar. Och så har vi lite rödvinssås på det. Kolla här. Titta, så här gör jag. Ja. Det behöver inte vara så mycket kött. Det är ju risotton som är... Som är den stora grejen. Som är det chip, liksom. Så. Mm. Det är bara lite små stänk på det där. Så har vi en fin liten rätt med raska kolhydrater tillsammans med Nebbiolo. Där ser man. Så. Tällsten och risotto plus rödvinssås, oxfilé, risotto, ris, lök, buljong plus fond eller ja, parmesan, rött vin, bacon och plus lök och lite socker och tryffelolja.